kan alltid lita på pojkarna över 35. Räck dem gärna handen så följer de dig hem. Söker du mannen med stil och etikett, ska du välja 35, inte någon diskosprätt. Det glada 50-talet gav oss vår fysik. Country rock och boogie woogie, ja det var vår musik. Vi lekte inte av oss rommen i unga dagar. Nej, för den som spar, han har. Ja, du kan alltid lita på pojkarna över 35. Räck dem gärna handen så följer de dig hem. Söker du mannen med stil och etikett, då ska du välja 35. Du som många andra längtansfulla kvinnor, du går och drömmer om din egen sagoprins. Då ska du öppna sinnet och inte stänga din dörr. För här är grabbar som varit med förr. Ja, du kan alltid lita på pojkarna över 35. Räck dem gärna handen så följer de dig hem. Söker du mannen med stil och etikett, då ska du välja 35 och inte någon diskosprätt. Välja 35 och inte någon diskussion.